Quadratiska små bord som har plats för två personer i varje sida sätts ihop till långbord enligt figuren. Okej, som ni ser här. Så om vi skulle titta på ett bara då. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det är 8 stycken. Om vi ska göra den här nu då, det blir 12 stycken då. Om det ska vara 3. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Så är det 16. Som ni ser, från 8 blev det 12. Sen 16, så där har man det med 4. Så vi har, om vi skulle testa den nu, så har vi 4 multiplicerat med 1. Addera med 4 är ju 8. 4 multiplicerat med 2 addera med 4 är ju 12. 4 multiplicerat med 3 addera med 4 är ju 16 som du ser här nu. Så jag har testat nu. Det här är mitt figurnummer. Den ökar 4 stycken. Det är konstant. Så. Och det här är också konstant addera med 4. Det betyder om det är 5. Då måste vara 24. Så 24 personer då som får sitta runt långbordet då. Hur många småbord krävs till att långbord som ska rymma 40 personer, så har vi 40 är lika med. Vi har, som ni ser där, 4 n addera med 4. Det är den som har vi gjort. Så subtraherar vi både den med 4, så har vi 36 är lika med 4n. Vi där vi med 4. Så n är lika med 9. Så det behöver 9 stycken små bord. Okej. Skriv en formel för antalet personer A som kan sitta runt ett långbord med x småbord. Så A av x då. Det vi pratar av x är lika med. Vi har ju 4x, addera med 4.